freeform design är kanske inte ens ett vedertaget begrepp, men för mig handlar det om att kunna kombinera enkla former för att skapa mer avancerade figurer eller en mer avancerad design. Det kan ju vara former som finns här i PowerPoint eller ikoner som man kan jobba vidare med, till exempel. Och det handlar ju om att kunna ha fullständig koll på finliret, så att man kan göra någonting som passar precis det man vill ha själv. Och då vill jag komma med några bra tips som är bra att kunna när man jobbar med freeform design. Först och främst modifieringstangenterna, vad de är bra till. Och vi börjar med shift-tangenten. Om jag vill infoga en kvadrat och använder rektangeln som form, så kan det ju bli en rektangel om inte jag är exakt noga. Men om jag håller ner shift så blir det en kvadrat direkt. Likadant om jag gör en cirkel och håller ner shift så blir det en perfekt rund cirkel och inte en oval. Och när jag då skalar, som det står här, proportionell skalning, och håller ner shift så bibehåller figuren sin bredd-höjd-relation. För att markera flera objekt efter varandra så kan jag också hålla ner shift så markeras objekten. Och då sitter de ihop på det sättet när jag flyttar dem. Om jag håller ner shift när jag ritar ett streck, då kan jag få, eller som en pil i det här fallet, så ritar jag antingen vågrätt, eller den snäpper till vågrätt, diagonalt eller vertikalt på det här sättet. Och om jag har markerat objekt som jag vill rotera och håller ner shift, då roterar jag stegvis i steg om 15 grader. Och utan shift så roterar den steglöst. Kontrolltangenten då? Jo, om vi infogar en cirkel, då gör kontrolltangenten så att du utgår från mitten där du började rita. Om du vill duplicera saker och ting, till exempel någonting, så kan du hålla ner kontroll och så blir det en kopia. Det är ett snabbkommando istället för att använda kopiera och klistra in. Och om jag vill gruppera någonting så att de sitter ihop, då kan jag trycka Ctrl och G. Så blir det en gruppering av den. Likadant om jag har en gruppering redan och vill dela upp den gruppen. Ja, då lägger jag bara till Shift till det så delar jag upp den här gruppen. Om jag då har en grupp och vill rotera den så skulle jag ju kunna göra som jag gjorde här. Men jag kan också använda snabbkommandon att hålla ner Alt-tangenten och trycka åt höger eller åt vänster för att rotera. Här är samma sak, men det sitter inte ihop som en grupp och det innebär då att allting roterar för sig istället. Och slutligen piltangenter. Utan att hålla ner Shift-Ctrl eller Alt och bara flytta ett objekt med piltangenter. Det gör man i väldigt små steg på det här sättet. Nästa grej som är bra att veta, det är hur man ordnar objekt. Ordna objekt betyder att man sätter dem framför eller bakom vartannat. Och det kan man göra genom att högerklicka på ett objekt och till exempel placera det längst bak eller längst fram och sen åker det fram. Men som här när jag har väldigt många objekt och de är i samma färg, så då kan det vara väldigt svårt att veta vilket objekt man egentligen har klickat på och hur de ligger gentemot varandra. Då kan vi gå in på figurformat och sen så klicka på markeringsfönster. Då får vi en lista med alla objekt som finns på den sidan vi befinner oss i. Och där kan vi till exempel göra så att vi tar fram en av de här kvadraterna då som ligger långt bak. Jag kan dra upp dem längre upp i listan så att den hamnar högst upp.
Nästa objekt jag skulle rita här nu, vi kan ta infoga en cirkel. Den hamnar ju högst upp alltid. Och jag kan då flytta den på det här sättet. Något annat som är jättebra att kunna, det är hur man justerar om man använder flera objekt. Jag ska stänga den där. Till exempel om jag flyttar ner 2 stycken kvadrater här nedanför. Och så vill jag att resten av kvadraterna ska ligga i en snygg rak linje här emellan. Ja, men då kan jag göra så att jag markerar de här 2 och resterande. Och så kan jag justera alla figurer som är markerade här med hjälp av den här. Justera mot underkant. Då går jag upp på figurformat, justering och justera mot underkant. Då hoppar de ner i linje med varandra. För underkanten går efter det som den kanten som är allra längst ner. Och här skulle jag också kunna använda fördela vågrätt. Fördela vågrätt och då fördelar jag alla de här figurerna så att de får lika långt emellan varandra. Nästa grej handlar om att redigera figurer och koppla samman dem. När man har en figur så kan man gå in under figurformat och redigera figur och redigera punkter. Det innebär att man kan manipulera en figur efter hur många punkter de har. Är det en stjärna så har de ju fler redigeringspunkter. Men de här kan man då manipulera om man vill på olika sätt. Man kan göra dem smalare. Och så finns det då de här vita boxarna som bestämmer linjeringen här. Eller kurvorna som går mellan. Men om jag gör en figur. Ja, det var inte jättesnyggt men... Vi gör en figur här och sen duplicerar vi med det vi har lärt oss. Skulle vi kunna lägga dem så här. Så. På det här sättet. Så, sen tar vi allihopa och sen... Oj! Vi tar allihopa och duplicerar dem. Och så vänder vi dem åt andra hållet. Så. Så kan vi... Ta och snurra dem lite också. Så. Nu ser jag. Snurra dem var för sig. Så kan jag justera dem lite med piltangenterna. Så. Och så behöver vi en till. Nu duplicerar jag den. Och så sätter jag den där uppe. Ja, det här var ju kanske inte världens snyggaste men... Så kan man ju jobba med figurer, att man skapar nya saker utifrån dem. Sen så finns det ju att man kan koppla samman figuren för att skapa nya genom att förena eller kombinera eller fragmentera. Jag ska visa hur vad det blir för olika utseenden på de här. Koppla samman figurer, förena. Då får vi så att säga en ny figur. Där man ser att när vi redigerar de här punkterna att den också har fått nya punkter. Men den sitter ihop. Vi tar och gör om det med nästa. Kombinera. Då gör den så att den tar och där de överlappar så försvinner figuren istället. Så här är ingenting just här inne nu. Men de sitter ändå ihop de här figurerna. Vi provar nästa, figurformat, fragmentera. Det gör så att alla överlappande linjer klipps isär så att du får helt nya figurer på det här sättet. Och sen kollar vi på, jag ska markera den gröna först här så vi är lite konsekventa. Överlappa, det är motsatsen till kombinera här, att den enda biten som är kvar är den som är överlappad. Det är ju den biten där som är kvar här nu. Och sen tar vi den sista som heter subtrahera. Och då gör den så att den subtraherar den figuren som ligger längst fram i lagret och tar bort den. Allra sist skulle jag vilja visa under designfliken att det finns möjlighet att
välja standardfärger till just ditt dokument som du kan utgå ifrån. Till exempel om jag väljer papper här, och då ändras alla de här standardfärgerna till en annan färgskala. Likadant kan jag ändra tecken. Skillnaden mellan att ändra någonting var för sig, om jag ändrar här, eller genom att gå in under design och varianter och ändra här, det är att man ändrar hela dokumentet. En annan sak som också är bra att veta, det är att jag kan anpassa bildstorleken. Det här ska man ju säga, bör man ju göra först. Så jag borde ha kanske haft detta allra först. Men man kan anpassa bildstorleken för att göra utskrifter, till exempel A4 eller A3. Och då anpassar sig själva den här designsidan till det måttet, helt enkelt. Lycka till med din friform design.